بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nästa fråga är hur man får ett lyckligt äktenskap. Lycka i äktenskapet har väldigt mycket, och det är också kopplat till problem i äktenskap som tyvärr finns väldigt mycket idag. Först och främst har lycka i livet väldigt mycket med människans förväntningar att göra och människans syn på livet. Om man är en person som påverkas av Hollywood-serier och filmer och liknande som tror att äktenskapet är så som visas på film, då kommer man aldrig bli lycklig. Har man falska förväntningar och förhoppningar så troligtvis kommer man aldrig finna lycka. Det är viktigt att vi människor, vi muslimer specifikt, inte låter oss påverkas av den falska bilden som återges i många filmer och i de förhoppningar och de krav som par ställer till varandra i den världen, att vi inte tar till oss det utan att vi utgår från våra egna värderingar i det. Och i islam så är lycka först och främst någonting som är bundet till Allah subhanahu wa ta'ala. Det vill säga man finner lycka i Gud genom att ha en god relation med Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är någonting som ett par kan bygga på och tillsammans utveckla en stark relation till Allah, stödja varandra i det, hjälpa varandra i att bygga en stark relation till Allah subhanahu wa ta'ala, se till att ens hem är fyllt med andlighet, fyllt med bön och Koranrecitation och Guds åminnelse och prisande av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den aspekten är mycket viktigare än någonting annat om man vill finna lycka. Om man kollar i Koranen när det talas om al-falah och sa'ada, när det talas om lycka, så är det oftast bundet till taqwa, bundet till tålamod och till andra dygder, inre dygder. Och det är det som är viktigt att ha med sig, att man grundar sin lycka på tron till Allah subhanahu wa ta'ala och sökandes av hans nöjsamhet subhanahu wa ta'ala. Och därefter så blir det allt som leder till det blir en väg till din lycka. Allt som leder till att Allah är nöjd med oss blir en väg till lycka. Så hamnar man till exempel i problem, så återvänder man till vad är det som gör Allah subhanahu wa ta'ala nöjd med oss i denna konflikt som uppstått. Om båda är förvissade och går in i ett äktenskap, i en relation på den premissen, så kommer det inshallah ta'ala vara väldigt lätt att lösa. De flesta problem kommer vara bagateller. För att vi vet att Allah subhanahu wa ta'ala inte ser till de här världsliga petitesserna och liknande, utan vill att vi istället ska bevara familjen och ha en god relation till varandra och till Allah subhanahu wa ta'ala. Så ett lycka i äktenskapet, viktiga praktiska element, om vi går in på det, så är det sådant som att vara förlåtande, att se över varandras brister. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger i en hadith: en troende kan aldrig hysa agg mot en troende kvinna, det vill säga mot sin hustru. För att så fort man upptäcker en dålig egenskap så finner man en motsvarande god egenskap i människan. Det vill säga, om du irriterar dig på någonting eller stör dig på någonting vid ett visst tillfälle i din make eller maka, så ska du tänka på det goda som finns i den personen. Och hur bra den här personen egentligen är. Och att vi alla har våra brister och ingen av oss är fullkomlig. Och man kan förhålla sig till sin make eller maka på det sätt som man förhåller sig till sig själv, i att finna ursäkter för ens egna misstag och ens brister. Om man kan förhålla så till sin motsvariga, så kommer man lösa väldigt mycket av problemen därigenom. Självklart god akhlaq, gott uppträdande och god adab är någonting som är jätteviktigt praktiskt för att ha ett lyckligt äktenskap. Det vill säga att uppföra sig väl mot varandra. Och det är någonting som ofta är svårt efter en viss tid. När man har varit i en nära relation och känner varandra väldigt bra, så finns det en risk att man tappar respekten. Och när man väl tappar respekten så kommer det utan tvekan, utan minsta tvivel,
till att börja tära på relationen och tära på kärleken. För att respekt och uppförande och kärlek till varandra, och att man inte talar hårt till varandra, att man inte höjer rösten, att man inte använder svordomar, att man inte... De här aspekterna, även om man är arg, även om man är upprörd, så är det viktigt att göra det på ett lämpligt sätt. Ett sätt som inte sårar den andra. En del av de lärda brukar säga att såra någon, att säga någonting fult, dumt, hårt mot en människa, det är som att slå en spik i ett träd. Även om du skulle ta ut den spiken därefter, så lämnar det en markering efter sig. Det lämnar ett ärr efter sig. Och så är det även på en relation. En relation som gång efter gång störs och slås av dåligt uppträdande, dålig karaktär, kommer utan tvekan, det kommer lämna märken efter sig och försvaga relationen. Så det är väldigt viktigt att uppträdandet är väl, särskilt i det offentliga. Att man ser till att upprätthålla respekten till varandra i det offentliga, att man inte kränker ens make och maka. Och är det någon som förtjänar ens godhet mest, så är det ens familj. Så är det ens familj, och det är ens närmsta familj först och främst. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: den bästa utav er är den som är bäst mot sin fru, mot sina hustru eller sin familj. Och jag är den som är bäst mot min hustru eller min familj. Och detta indikerar många saker, det finns många visdomar i denna hadithen. En viktig del är att ofta har människor väldigt lätt till att agera som fromma i det offentliga framför andra människor. Men inte lika lätt att göra det i hemmet. Och det är en falsk fromhet, det är ett slags hyckleri som profeten sallallahu alaihi wasallam tydligt, det antyds i denna hadith och andra hadither. Det är ett slags hyckleri att du är vänlig och snäll mot alla andra, men mot din familj, då är du inte, om du inte är bättre mot din familj, om du inte beter dig väl mot din familj, då är du inte utav de som har bäst uppträdande och bäst akhlaq. Utan de som beter sig väl hemma mot sina familjer är oftast de som också beter sig väl ute. Även om det finns undantag, så är det ofta så. Och den hadithen indikerar också att de som är mest förtjänta av det goda uppträdande och din akhlaq är din familj först och främst. Och likaså vikten om att ta hand om familjen ekonomiskt, att vara generös, är en väldigt viktig del. Och det är någonting som åligger mannen ännu mer, att vara generös mot ens hustru, mot ens familj, och kämpa vad man kan för att se till så att de har det rimligt, att de får leva under goda och rimliga förhållanden. Nej. Så lycka i äktenskapet har väldigt mycket med vilka förväntningar och förhoppningar man har. Det har väldigt mycket med ens uppträdande, och slutligen kan vi också nämna, det har väldigt mycket med hur man är i förhållande till dunya, det världsliga, hur världslig man är som människa. De flesta äktenskapsproblem som jag har stött på är tyvärr knutna på ett sätt, relaterade på ett sätt eller annat till världslighet. Man bråkar om pengar, eller man bråkar om bilen, eller vilket hus man ska ha. Så världsliga saker utan tvekan. Och självklart, en världslig människa, om man finner någon vara världslig, man eller kvinna, så bör man bör tänka till att gifta sig med dem. Och är man själv världslig, så bör man tänka till och försöka ändra det och rena ens hjärta från kärlek till det världsliga. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: kärlek till det världsliga är roten till allt ont. Det vill säga, de flesta av problem som uppstår och konflikter som uppstår i familjen och i världen beror på världslighet. Se till så att familjen är en familj som föredrar det eftervärldsliga, föredrar akhira, föredrar Allah subhanahu wa ta'ala över det världsliga, denna dunya. Walhamdulillah.